den sista delen av dynamiska system och differenstrycksregulatorer. Vi hade fått ett par påståenden som jag skulle försöka syna, och nu är det dags att ta de sista två. Vi börjar med att det är svårt att dimensionera. Vi har grundregler vid dimensioneringen av dynamiska system. Bland annat att vid vår indexkrets tryckfallsmässigt längst bort från pumpen, den som kräver mest tryck. Där vill vi ha så lågt tryckfall som möjligt över vår differenstrycksregulator. På en bra differenstrycksregulator så kan detta vara så lågt som 2-3 kPa. På de övriga kretsarna i systemet, då kan vi ha ett högre tryckfall. Det spelar ingen roll. Sen resterande del av dimensioneringen gör vi i våran programvara High Select, som någon av våran säljkår skulle kunna komma och demonstrera hos er. Men det vi gör är att vi skriver in kretsens flöde och vilket tryck vi vill stabilisera. Därefter så får vi tryckfallet över våran differenstrycksregulator, och vi får även pumphöjden som vi behöver ha tillgängligt vid våran krets. Mycket enkelt här igenom. Dyrt då, att det kostar mycket pengar att installera. Ja, det kostar kanske lite mer. Men vi tittar på de här systemen. Här har vi vårt manuella system. Vi har en avstängningsventil och en injusteringsventil. Så investeringskostnaden, två ventiler, avstängning, injusteringsventil. I vårt dynamiska system, där har vi också två ventiler. Injustering plus differenstrycksregulator. Men vi behöver inte sätta någon avstängningsventil, för den har vi även i vår differenstrycksregulator. Så, lite dyrare i själva installationsskedet kanske. När vi kommer till injusteringen här, det manuella systemet, det måste vara korrekt driftsatt. Oerhört viktigt under en längre tid, rätt statiskt tryck, få ut all luft och så vidare. Vi måste jobba väldigt systematiskt. Hela anläggningen måste vara korrekt driftsatt för att det ska fungera och göra en injustering. Och det tar lite fler mantimmar också att göra det här. Ett dynamiskt system. Där ställer vi in varje krets för sig. Det är fortfarande ganska viktigt att få ut all luft och så vidare. Men vi kan driftsätta en krets i taget, egentligen i vilken ordning som helst. Vi behöver inte jobba med några speciella injusteringsmetoder och så vidare. Så injusteringen går mycket fortare. Färre mantimmar. Sen så har vi underhåll och förändring. Vad sker över tid i våra anläggningar idag? Ofta så ser man ju det att det är fastighetsskötare som är och skruvar här och gör förändringar, eller så bygger vi till systemen i efterhand. I kommersiella fastigheter så gör vi ofta förändringar när vi får nya hyresgäster till exempel. Gör vi förändringar här i det manuella systemet så måste vi egentligen ominjustera systemen. Det gör vi sällan. Det här innebär ju att vi får sämre funktion, mycket serviceåtaganden, hög energiomsättning eller högre än vad som skulle behövas. I ett dynamiskt system, ja, kostar lite pengar här. I ett dynamiskt system så är varje krets för sig helt separerad från de övriga. Så gör vi förändringar i en krets så påverkar det inte de andra. Så det är ju ett väldigt framtidssäkrat system. Det kräver lite servicejobb i förlängningen. Vad har vi då för produkter inom det här området? Ja. Jag har ju sagt det några gånger, STAPP. Så de har vi både små som stora. I kombination med SDAD så såg vi också att vi kan mäta flödet, vilket är väldigt bra. Och även våra tillgängliga tryck för att ställa in pumpen korrekt. Jättebra. Sen har vi en ventil som har funnits i något år, som är mer kostnadseffektiv och mer ekonomiskt effektiv än den stora stappen. Så den här finns i dimension 65-200.
Den har även en högre tryckklassning, vilket gör att den går alldeles utmärkt att använda i fjärrvärmeapplikationer eller fjärrkyla för att skydda växlarna och styrventilerna, så vi får en väldigt bra reglering över den produkten som vi har störst energiuttag ifrån. För mindre sådana applikationer så har vi DA516. Så från dimension 15 till 50 och 65 till 200 i fjärrvärme- och fjärrkylapplikationer. Vi har även sedan en tid tillbaka en produkt som heter T-Compact DP. Det är i princip en stapp. Finns i dimension 10 till 25. Den här kan vi också sätta ett ställdom på. Så här kan vi reglera ner flödet mot våran krets. Och i och med det så kan vi zonstyra på ett helt annat vis. Jag skulle också visa några vanliga användningsområden för de här. Ja, vi stabiliserar ju differenstrycket över våra stammar. Exempelvis över våra känsliga radiatorventiler. Och kylbafflar fungerar ju också alldeles utmärkt att göra det här på. Det ger oss en minskad risk för överflöden och oljud. Enkel och exakt injustering. Vi har även ett framtidssäkrat system. Här har vi ett system med till exempel tre våningsplan. Väldigt vanligt idag. Så lägger vi till ett våningsplan, eller nu har vi byggt klart den våningen. Så ska vi driftsätta den. Då kan vi sätta in en differenstrycksregulator mot den här kretsen. Vi höjer upp pumpen så vi ser till att vi har trycket hit upp. De andra kretsarna kommer inte påverkas överhuvudtaget. Sen så kan vi använda det på andra sätt. Det här skulle kunna vara en fjärrvärmecentral eller fjärrkylacentral. Här stabiliserar vi differenstrycket direkt över apparaten med ventilen på. Värmeväxlare, kyl- och värmebatterier och så vidare. Vi kan också stabilisera differenstrycket över en styrventil. Här kan vara en styrventil som står och öppnar och stänger, eller som öppnar och stänger väldigt mycket, eller att den ger en väldigt ojämn temperatur på andra sidan av växlaren. Då kan vi använda oss av differenstrycksregulatorer för att stabilisera trycket över ventilen. Det ger oss alla fördelar som vi har angett för stammarna, men över vår styrventil. Och det innebär ju att vi har väldigt bra design och minauktoritet för styrventilen. Likadant här. Lägger vi till någonting här så påverkas inte de andra. Vi kan också använda dynamiska differenstrycksregulatorer i kombination med flödesbegränsande ventiler. Eller flödesregulatorer som vi även säger idag. Det kan vara på radiatorer en ventil som vi kallar för Eclipse. I det här fallet så sitter det differenstrycksregulatorer på stammarna och kretsarna. Men väldigt vanligt idag är att i ett flerbostadshus till exempel, vi har distributionsnätet i källaren och där är det även förråd. Då kan vi använda flödesregulatorn Eclipse rakt på våra radiatorer utan några injusteringsventiler eller differenstrycksregulatorer med bibehållen funktion. På ventilationsbatterier kan vi använda våra större ventiler. Till exempel T-modulator, där vi direkt ställer in det flödet vi vill ha. Vi har dessutom tryckoberoende shuntgrupper. T-pickel heter de, med denna ventilen i. På luftridåer, fläktluftkylare, fläktluftvärmare som sitter rakt på distributionsnätet kan vi också använda flödesregulatorer. Till exempel Compact P eller även modulator som är väldigt lik. För mer information om de här ventilerna, prata med er lokala säljare eller gå våra utbildningar. Så, för att summera, jag skulle syna de här påståendena vi ofta får rörande dynamiska system.
Till exempel onödiga pumpningskostnader. Ja, vi såg ju det att så blev det ju inte. Så den bockar vi av, tycker jag. Svårt att injustera och driftsätta. Vi såg ju det i filmen att det var ju väldigt enkelt. Så den bockar vi av också, tycker jag. Svårt att dimensionera. Nej. Differenstrycksregulatorer har en helt annan flexibilitet när det gäller tryckvariationer och så vidare i systemet. Så jag tycker vi bockar av den också. Dyrt då? Ja, på kort sikt i installationen kanske det kostar några kronor mer. Men i förlängningen med våran injustering så blir det högst troligt billigare redan från start. Sen har vi andra saker rörande det här. Lägre energiförbrukning, mindre besök på plats av servicepersonal och så vidare. Så jag tycker vi bockar av den här. Då har vi synat de här fyra påståendena. Vi har ju våra tvådagars utbildningar inom hydrauliska system, både teoretiskt men även praktiskt att använda våra injusteringsmetoder. Välkommen att gå dem. Tack så jättemycket för mig.